Hej allihopa! Paranova här idag på Clarion Wind Hotel. Vi ska faktiskt undersöka två rum här uppe som är aktiva. Hotellrum 178 och 179. De pratar om en kvinnlig vålnad, gestalt eller ja, energi som ska finnas här. Vi tänkte gå in och visa er hur det ser ut. Hon heter Julia. Julia, precis. De har gett henne namnet Julia. Vi vet inte om hon heter Julia, om hette Julia, utan det är något som de själva har gett henne namnet. Precis, det finns ingen bekräftelse. Men vi går och tittar på hennes bord. Vi går in. Så. Hon har alltså ett eget litet rum. Eller ett eget litet bord och en fåtölj här som vi ska titta på. Följ med runt hörnet. Fåtöljen och lilla boken som heter Julias, vad stod det för någonting? Där står det Julia. Jag vet inte om den här boken har någonting med hennes hemsökelse att göra, men de har lagt boken här åt henne i alla fall. Så vad jag har förstått så serverar de, vad serverar de här? De serverar med kaffe och vin. Ja, kaffe på morgonen och vin på eftermiddagen. För att blidka henne, för att hon ska hålla sig lugn. Så det här är hennes lilla yta. En hörna här. Ja, precis. Mysigt. Mysigt. Precis. Går vi vidare till rummet. Jajamän, välkomna upp. Våning 1. Här borta i korridoren, långt bort, så har vi två rum. 178 då, 179 som vi nämnde tidigare. Det har hänt en del grejer där. Ett av rummen hade de en period där de inte hyrde ut det på grund av att det var så aktivt. Folk flydde och ville inte bo kvar i rummet. Så det är ju intressant. Så har man hört ljud och oväsen från rummet mitt emot, fast det var tomt hela natten då. Så det blir intressant. Det är inte bara 178 som sägs hända saker, utan jag tror även 179 som ligger precis mitt emot. Precis. Så här har vi 179. Där var 179. Och här har vi 178 då. Och här är 178. Yes. Och vi börjar med att visa 178. Så, välkomna in. Så du kan ju sätta i korten och så se lite grann. Ingen night vision nu. Så. Då så. Här ser det ut här inne, det är ju såklart ganska fräscht, det är moderniserat. Vad som var här förr i tiden, det vet vi inte. Det har varit ett ölschapp, ett ölhak förr i tiden. Ja, på just den här delen. Ja. Och finns det någonting som associeras till det? De påstår ju, nu har de ju dött henne till Julia, så vi kallar henne Julia då. Men att hon eventuellt har varit servitris där på den gamla ölkrogen då. Mm. Och det ska jag lägga i den här delen någonstans då. Så jag brann ju ner kvarteret där vi stod på. Sen när vi byggde upp det här vet jag inte riktigt när de byggde upp det. Men de tror att det är hon som fortfarande finns på i de här rummen. Även nere i restauranger har man hört klirrande ljud. Men det kan ju vara andra energier också. Ja, givetvis. Men just 178 och 179 här kommer vi undersöka ikväll. Och som sagt, väldigt fina rum. Så det brukar vara på hotell. Och sen är det ju så att personal då, som har jobbat här genom åren, de har exempelvis då en händelse som händer, det är att de har placerat tändsticksask här inne i rummet.
Vänt ryggen till, gjort ett jobb, kommit in igen. Tändsticksasken är borta. De har stått som frågetecken, lagt dit en ny tändsticksask. Och sen så har den också försvunnit. Kan det ha någon association till branden som pågick här för, på 1800-talet, mitten på 1800-talet? 1869 tror jag. Ja, precis. Kan det ha någonting med det att göra? Det vet vi inte. Men vi ska försöka ta reda på det ikväll. Det också, sägs också att det var någon, två, jag tror det var två kvinnor, i alla fall två personer som hade kommit hit skulle bo i 178 här. Mm. Och hade två styckna resväskor med sig. Och de hade gått ut någonstans och när de kom tillbaka var det bara en resväska kvar. Mm. Och de trodde att den hade blivit stulen så de gick ner och pratade i receptionen. Sen de kom upp igen så stod resväskan tillbaka där. Ja. Så det är mycket sådana här suckande ljud, saker som försvinner. Så att det vi ska sikta på och försöka få någonting att hända i de här rummen. Och vi kan väl kolla i 179 också. Man kan ju tänka sig, nu såg det ju inte ut så här och kanske på hennes tid. Då. Det är som sagt, hon jobbar ju på ett ölhak då, så det här såg inte ut så här. Då. Men om hon nu finns i energiform här så kanske sitter någon av de här stolarna. Eller så ligger hon på sängen eller sover här. Eller så går hon mellan 178 och 179. Hon kanske tittar ut genom fönster här när det snöar ibland. Mm. Vi vet inte. Vi kan väl kika på 179 också. Personalen tror ju att det har med att det är en servitris från förr. Mm. Det är vad de tror. Sen, vi får ju ställa frågorna och se om hon kanske säger att hon varit servitris. Ja. Vi får se. Då går vi till nästa rum. Ja. Nu blir det mörkt och snabbt här. Och det kommer ju se ut gissningsvis likadant som det här rummet då. Troligtvis. Så. Sätter du i kortet där då. Var det någon specialare här eller? Nej, titta. Vi behövde inget kort här. Härligt. Ena rummet behövdes kort, inte det andra. Och här är en svit då. Tända här någonstans. Kolla om ni går tända här någonstans. Kolla om ni går tända här någonstans. Kolla om ni går tända. Det ser ut som en svit det här. Så där, då har vi fått in lamporna också. Så ja. Det är svit det här. Och som sagt, vad man har hört för ljud då? Då är det ljud av släpande möbler av något slag. Och det väskor. Och det vet man inte om det kommer härifrån. Eller om det kommer in från 178. Då. Men det är alltså, eller under, ja, 178. Ja, och det har ju, de här ljuden, de här oljuden då, som folk rapporterar om. De har skett när det var tomt i de här rummen. Ja. Det har alltså inte bott någon här. Det har inte varit någon städ. Och det har varit på natten ofta också. Ja. Så det är jätteintressant. Så vi får se. Och det har hänt flera gånger. Att det är folk som reagerar. De tror att det är någon stökig gäst som har gått där. Ja. Så här är det en liten svit det här då. Och anledningen då, du kan ju berätta anledningen till att man ställde ner då ett bord med en bok och serverade kaffe och vin här nere i receptionen där. Eller vid restaurangen. Anledningen till det var ju att det var så aktivt här på hotellet. Och de ville få den här då, typ av energin att lugna ner sig lite grann. De ville få mer harmoni för att kunna ha gäster här. Respektera energin som fanns här. Få henne att känna sig som hemma liksom. Ja. Så, men vet ju inte om det är så att hon huserar överallt eller just i det här rummet eller det rummet vi var i. Ja. Utan det kan ju vara så att hon rör sig fritt i hela hotellet. Hon är inte platsbunden i ett rum helt enkelt. Nej, utan hon kanske bara har blivit kvar här i området av en anledning. Ja. Jag vet inte, vi får ställa frågor helt enkelt. Ja. Får vi se. Men ja. Det var väl det. Så vi kör igång. Ja, vi kör. Det kan vi säga till att börja med att EMF-utslag får vi lite titt som tätt där. Vi har en EMF-mätare bakom Tobias här. Och där börjar vi köra. Den där får vi också EMF-utslag på. Och det är mycket EMF-utslag här på runt sängarna. Naturliga EMF-utslag som jag ser det. Det var alldeles tyst alldeles nyligen. EMF-mätaren där. RI-plussen. Nu börjar den lysa upp. Det lyser även lite längre bort här om jag zoomar in lite grann. Så ser ni bakom Tobias huvud att det blinkar lite grann. Och där kommer det gå. Men det är tror jag ett naturligt EMF-utslag så att...
Det är tveksamt tycker jag om vi kan köra med LI plus om de ska stå och blinka sådär, för det är inte naturligt. Så stäng av den där. Ser ingenting. Så har vi även en... Det är knappen längst till vänster. Så har vi en EMF-mätare står upp framför här. Som inte gör någon blink överhuvudtaget. Ser ingenting. Och den kommer röst. Ja, men stäng av den så. Ja, men stäng av den så. Ja, men stäng av den så. Vad gör du? Här har du en K2-mätare som blinkar hela tiden nästan. Medan den här blinkar ingenting. Där jag fick lite röster här på spiritboxen. Jag hade jätteklätt med röster tidigare. Så att låter vi har två tjejer som var med oss i Alborgen här. Jenny och Jessica. Som är med och ska undersöka. Och som sagt, vi körde tidigare här och då fick vi typ ingenting. Ett hallå och hej. Och nu händer det saker på en gång. Så att Tobias får köra igång. Kan hon komma fram hit och säga hej? Det ryktas som en kvinna som ska spöka här. Julia har hon gett i landet. Finns du? Stämmer att du gömmer undan eller tar bort tändsticksaskar som placerat ut i rummen här? Du är tyst, Pernia. Finns det energier här? Kolla om det är en som sånt eller? Har den här delen av staden brunnit upp förut? Har det brunnit en massa hus här? Hallå. Ja, det är röster i början där. Det är fler röster. Sen blir det tyst. Kan ni se tjejerna som är här? Vad är det som hänger på väggen här? Kan ni berätta det? Jag hör inget där. Nej, det är som sagt. Har det varit ett ölhak här förr i tiden? Vad var det för någonting man tyckte om att dricka här då? Är det någon som kan säga någon av tjejernas namn? Är någon som kan säga något av våra namn då? Tobias eller Joel? Är Jenny här? Energin igen nu alltså. Mm.
Är du här, Janne? Du eller Fanny? Hallå? Är det okej om vi är här och undersöker och ställer frågor till er? Är det okej om jag lägger mig i sängen här? Jag tror det är skönt att ligga här. Hur många energier finns här? Perfekt, rikta den mot Joel va? Gå fram och prata med tjejen om ni är rädda för oss. Ställ den frågan. Vad heter hon som håller i spiritboxen? I den svarta maskinen? Är ni rädda för tjejerna? Finns Julia här? Du på rött där. Det var just som barn om det. Du står på rött. Det var första gången efter det. Kan du få den röda lampan att tändas? Vis upp det rött. Vad för fan? Ta på dosan jag har i handen. Om du visar upp det rött. Du uppskattar det. Du får ta på mig, Julia. Visa att du är här. Jag lägger den här bredvid. Sådär. Ja, sådär. Jag var en ljus på den. Är det någon som ligger med Tobias i sängen? Om du är här, få lamporna att lysa upp till rött. Sätt att få lamporna att lysa till rött. Jag kommer fram och ta på den här annars om du vill. Vi ser om jag kan sätta mig, annars ser jag någonting. Finns lite olika saker du kan göra. Prata med den här spiritboxen där borta. Du har en liten apparat stå på golvet precis vid dörren, längre bort här. Om du bara går förbi den så kommer vi veta att du är här. Jag har även en liten grej här på bordet. Jag kommer lysa upp om du tar på den eller här i närheten. Du kommer gärna hit och kommunicera med oss.
Så att EMF-mätaren tog inte jag så mycket på när det är så mycket utslag just över sängarna. Nej. Nej, det ska vara om man får på kommando upp till rött. Precis. Nu får den här att blinka rött. Mm. Och du ser ju trist där en gång till. Har du jobbat här? Kan du säga vilket nummer det är på dörren? Vilket rum är det? Är? Finns det fler rum här i hotellet som det finns energi i? Om det finns energi i 179, kan den energin komma hit till 178? Kom rakt genom dörren och kom till oss. Det var den rösten. Man. Mans röst. Kan mannen säga sitt namn? Vad heter du? Jag heter Johan. Kan du presentera dig? Du får lite utslag där. Mm. Ja. Hallå! Då börjar jag flytta en grej här. Är det så att du kanske vill sitta i fåtöljen? Sätt dig i fåtöljen! Såg du vad jag sa tidigare? Gå och sätt dig i fåtöljen där. Och prata med oss. Kan du sätta dig i fåtöljen? Eller i stolen? Om du sätter det där, så kommer det lysa upp lite färger. Då vet du att du är här. Så där ska vi få en med försöken här. Du kan sätta dig i stolen precis när du vill. Det är okej. Jag tror ni är rädda på oss. Jag gissar på att det aldrig varit någon här och undersökt tidigare. Stämmer det? Oj, kraftiga va? Är det så att ni är rädda för oss? Är det så rädd att du inte ens kan presentera det? Kan du säga vad han heter då? Vad heter personen jag pekar på? Kan du säga vilken stad vi är i? Kan du säga vilken dag det är idag?
här rösten, men det är så otydligt. Så. Tyvärr. Är det svårt att kommunicera? Finns det en man eller kvinna här? Eller både och? Jobbade du som servitris här? Kan du säga vad vi heter då? Vad står det på tröjan? Vad står det på min tröja? Kan du läsa det? Vad står det på min tröja? Finns det någon som kan läsa? Kan ni få den här och lysa rött? Det är helt tyst. Ja. Vi får se om den här kan blinka då. Upp till rött. Vänden till rött. Då går den härifrån. Sätt dig i fåtöljen, sätt dig i stolen. Stäng toalettdörren, gör någonting så att du vet det här. Nu går den på rött va? Ja. Det är inte så. Känn den igen då. Jag såg att den var röd. Sök och lysa upp på röd. Den var röd alldeles nyss. Kämpa tillsammans. Sista lampan, den är röd. Om du når upp till den röda lampan, då tror vi mer på att ryktena stämmer om att det finns någon här. Rossa, är det någon som har klocka på sig någonting? Nej. Nej, idag är vi inne andra. Då kör vi så länge det räcker, Mattia. Hallå, hallå. Har vi någon med oss? Hallå. Det är som hallå, ja. Visst lät det som hallå? Ja, men hallå. Klockan. Vilma, va? Ja. Hör du mig? Ja. Hör du mig? Ja. Hör du mig? Ja. Sena tror jag. Ja. Är det många energier här? Kan någon säga hej? Hello.
Man måste säga hej. Ja. Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Hur många energier finns det här inne? Finns det någon som kan komma in från ytterdörren? Eller är det någon som kan gå ut härifrån? Kan du gå förbi toaletten? Ja. Kan du säga något av våra namn? Kan du komma fram på den där brosan jag har i handen? Ja, ja, ja. Kom då! Känner du igen det där? Ja, då. Känner du honom? Ja, du kommer med dig. Och så visar upp den gröna lampan. Kan du komma och ta på den här? Få den här att blinka. Kan du ta på den gröna lampan? Nej, den får den lampan här lite. Den är störst i fan. Det vill vila sig och sätta till så kan han ta den. Vi heter Paranova och vi undersöker fenomen. Skulle ni kunna bevisa på oss att ni finns här? Titta. Kolla temperaturen. Den var på 22,5. Men det var, alltså, en halv grad har gått ner så får vi EMF-utslag. Cool. Kan du lysa upp ännu mer EMF-utslag? Kan du putta ner den där? Kan du lysa upp den igen? Kan du ta på siffrorna? Kom och sätt det här istället. Ja, ja. Kan jag sitta här? Och så börjar det. Jag sätter mig här. Du kan inte komma och ta på den där lampan här. Kan du sluta lysa? Kan du sluta få den blåa lampan att lysa? Kan du släcka den? Det gör så att den här lyser rött. Kan du knacka i bordet? Hör du mig? Kan du knacka i bordet? Om jag knackar i bordet, kan du knacka efter mig? Kan du knacka i bordet? Kolla, knacka med fingret. Har det varit ett ölhak här förut? Stämmer det? Kan du få temperaturen att gå upp igen?
Har du? Ja. Finns det ett liv efter döden? Finns det någon som vet om Travis Gullinsson här? När den fysiska kroppen dör, lever energin och själen vidare då? Är det du som brukar ta tändsticksasken som brukar ligga på bordet och gömma den? Eller är det du som brukar flytta möbler här inne? Ja, just det här också. Det lät som en sån bra. Kan vi se oss i det här rummet? Kan vi se oss? Kan ni höra oss? Kom och lägg dig mitt i sängen. Precis mitt i mellan sängarna. Eller kom och toppa den gröna lampan. Existerar den fjärde livsdimensionen? Jag måste släppa lite. Är det komma och lägga dig mitt i sängen? Är det toppen där siffrorna där framme? Hoppa i sängen. Typ där för mig. Ja, kort. Ja. Jag är lite läsande nu. Nu sitter jag bakom högtalarna så jag hör sämre när jag är bakom. Ja. Hallå? Kan du säga den energin som hemsöker den här platsen, de här två rummen, kan du säga namnet på den energin? Helt ny energin, Julia. Eller heter någonting annat? Mm. Är det man eller kvinna? Ja, vi hör dig. Vi hör dig, att du säger hallå. Ja. Kan du komma och sätta dig här? Kom och sätta dig här och prata med oss. Säg ditt namn. Vad heter du? Ja. Saknar du livet som människa? Det är väldigt kort nej. Alltså. Ja, kvinna va? Mm. Säg det, bättre på andra sidan.
på andra sidan munnen. Nu ska vi allihopa. Mm. Det är därför vi rummar och drar på ner. Ja. Gillar du den här sviten? Är du ensam här? Hur många finns här? 1, 2, 3, 4. Eller fler? Finns Julia här? Vi behöver leta den. Är det en kvinna som hemsöker restaurangen så måste vi få tull där nere. Är det okej att vi är här och ställer frågor? Är det dig man kallar Julia? Är det du som är Julia fast du kanske inte heter Julia? Varför flyttar du möblet? Trivs du inte med hur möblen är här inne? Hallå? Ska vi gå härifrån nu? Om jag säger hej då, kan du säga hej då? Hej då! Hej då! Kan du säga hej då? Hej då! Hej där då! Det är inte hem, det var inte den rösten jag hörde tidigare. Nej. Hallå Jenny, är du kvar? Säg ditt namn igen, hon sa. Ja. Kan du säga Jenny igen för min skull? Du är din kompis, eller hur? Säg Jenny. Säg ditt namn igen. Är du Jenny? Du lagt i sängen. Äntligen kom du Jenny. Ligger du i sängen nu? Har du med dig fan också? Ska jag flytta på mig? Ja. Okej. Okay. Jag flyttar med. Min mag. Mm. Vad heter personen som finns i det här rummet? Energin som finns i det här rummet, eller om det finns fler. Kan du säga namnet på den energin eller energierna? Kan du få någonting att ramla? Kan du få någonting att falla här inne? Är det någon som finns här inne som kan åstadkomma någon ljud, knackning eller någonting? Om jag knackar bordet här. Är det någon som kan knacka tillbaka? Om jag knackar här.
Kan du knacka i väggen? Kan du ta på den gröna lampan igen så att Tobias håller i handen där? Kom och ta på. Tack så mycket. Säger ju det. Innan du börjar med det här och inser att det blinkar, så när du börjar prata så blinkar du upp varje gång. Och så slutar när du slutar prata. Kan du lysa upp 3 lampor? Orange också. Lys upp 3 lampor. Det var bara 2, va? Nej, det var nog 3. Kan du lysa upp det rött då? Ta i allt vad du kan och lysa upp den till rött. Tydligen inte tillräckligt stark. Men på din fråga så försökte den. Kan du få gardinen eller någonting röra sig? Bakom tjejerna där framme. Kan du dra i gardinen? Återigen när du sa något. Ta på de här små plaströren. Upp på rött när du säger det. Upp på rött nu. Är det? Ja. Ja, jag ser det. Jag ser det. Jag vill att du tar den på bordet istället. Inte på det röda där. Om det finns någonting som vill kommunicera här inne, så måste du prata väldigt högt. Kan du säga något av våra namn? Jag kommer att låta för att gå förbi här. Du behöver ha ett namn på den som eventuellt finns i det här rummet, som energi. Kan du berätta ett namn för oss? Hallå? Är det okej att vi är här inne? Är det okej att vi ligger här i sängarna? Är det okej att vi ställer frågor och kommunicerar med er? Tänd den röda lampan här som jag lägger handen här. Lys upp minst 3 lampor om du kan. Ta min hand här. Kom igen, lys upp 3 lampor. Det är inte upp någonting. Nej. Ska Tobias hålla igen? Lys upp 3 lampor. Kom. Direkt. Ja, 3 igen. Kom igen. Upp på 3 nu.
Lys upp tre nu. En gång till. Ta i. Känn efter om du tycker någonting som känns konstigt. Där, nu. Känner en konstig lukt. Får en konstig känsla. Använd alla sinnen för att... Mm, precis. Försöka känna av om det är någonting, något tryck i rummet eller känns det obehagligt eller någonting. Lys upp tre lampor här, kom igen. Direkt. Om tjejerna knackar i bordet där borta, kan jag knacka tillbaka? Knacka i bordet någonting. Backa bak från den här. Backa bak. Hör ni det? Knacka efter mig. Ja. Backa bak. Om du går bort, gå bort från den här. Backa bort. Vem är det som sitter i fåtöljen där nere i restaurangen och läser eller dricker vin och kaffe? Kan du säga namnet på den personen? Finns det någon som heter Julia här överhuvudtaget? Det är väldigt lugnt. Det låter väldigt... Jag får ingen känsla alls här inne att det är någonting som är fel. Nej. Det känns bara som ett fridfullt rum. Ja. Det skulle vara det andra rummet. Ja. Det är ju inga konstiga ljud. Som jag hör. Temperaturen är helt normal. Det andra rummet är kallt. Mm. Elementen är väl igång här inne antar jag. Den andra kanske inte igång. Men... Ja, där inne fick vi en temperatursänkning. Ja, men det är kanske naturligt för att här går ju allting igång så fort vi sätter i kortet. Mm. Men jag kan inte säga att det känns konstigt här inne. Alla, liksom att det finns någonting som är alltså av ren känsla och hur jag mår och vad jag har hört och så vidare. Mm. Sen får man ju kolla då vidare på det vi har filmat och dokumenterat. Jag tror mer spontant att 179 känns mera aktivt, om man säger så. Ja, och kommer det in fyra människor med kroppstemperatur och andas så borde det inte bli kallare. Nej. Precis. Så att därmed är det mer misstänksamt att det finns något där. Om min fotsåndet. Ja, jag håller med dig. Som sagt, det är bara ställa frågor nu. Det var filmar mot oss, det spelar ingen roll. Videokameran hör ju allting. Jag behöver inte skrika heller, utan jag pratar med normal röst bara. Hallå? Finns det någonting här inne? Finns Jenny här inne? Finns Julia här inne? Kan någon säga något av våra namn? Kan du säga ditt namn?
någon som kan komma till mig från toalettdörren här borta. Det finns en toalettdörr. Eller någon som kan komma därifrån och komma till mig. Ja, din mage, va? Kan ni komma till mig utifrån? Öppna dörren och kom till mig. Kan du öppna telefondörren? Toalettdörren. Öppna toalettdörren och kom till mig. Då blir jag imponerad. Är meningen att man ska frysa här inne? Ligger det någon här bredvid mig? Kan någon knacka någonstans? Knacka i ett bord eller någonting. Få den här att ramla till exempel. Slå om kulden. Min mage. Också någonting. Det kan ju vara någon granne eller vad som helst som går och igen så snyfta till. Kan någon slå ner den där så skulle jag bli jätteimponerad. Slå så mycket du kan, bara puffa till den. Ta i så mycket du kan. Finns det ingen energi som tillräckligt stark för att slå ner den där? Du lyckas ju flytta möbler. Kan du flytta den också? Min mage. Kan du tända mätaren om jag håller i den? Det är några lampor. Min mage. Är det någon här i rummet med oss? Ja, som lätt. Vad är det som har hänt i det här rummet? Är det någon som har dött i det här rummet? Vilken bil är det? Är det någon som behöver hjälp härifrån? Hallå. Kan någon komma där med mina fötter? Kom och ta på någon av oss då. Har du rört dig någonting eller, Tobias? Nej. EMF-mätaren ligger nere där. Det krävs inte mycket antal för att du ska röra dig för att den där ska ramla ner. Det är inte om man ska ställa någonstans. Ställa den där.
Jag vet inte, det är lampan man vill kunna se liksom. Ja. Jag har ju satt upp och ner där då, men den står ju inte så jättebra. Det är ingen som kan gå då. Kan hon gå framför mig här? Kan hon komma framför mig? Komma till mig. Har du det? Ja, så lätt. Ja. Finns det någon vid ytterdörren här som vill komma fram till mig? Ingen som vill komma och ta på Jenny då? Dra henne håret. Det är väldigt tyst. Jag vet inte, vad får ni för känsla av det här rummet? Vad säger du, Janne? Jag tycker det är alltid tyst när man går runt med kamerans mikrofon. Ja, fast det finns ju andra saker man kan... Kallt. Kallt. Kallt, det håller jag med om. Det drar. Som om någon håller på att vädra. Men någon som känner sig mindre bekväm i det här rummet än det andra? Ja, det tycker jag. På något sätt så känns det som att man är mer övervakad. Mm. Känner man mindre bekväm i det här rummet alltså? Kanske inte obekväm, men det känns som att det är någonting som... Alltså, jag vet inte, det känns som någonting här. Nej, jag känner mig mer iakttagen här än... Precis, precis. Känns laddat. Mm. Jag vet inte, jag tycker bara känns som att man... Jag ska inte säga stör, men det känns mer som att, jag vet inte om jag känner mig bevakad, men det känns som att det är, man tränger sig på något sätt. Det känns lite... Vänta nu, är det något öppet här? Jag kände att det blir kallare bredvid mig. Det här är ju stängt. Jag sitter ju där borta. Det är inte öppet någonstans liksom. Det drar ju här över sängen. Kände du det nyss? Jag tyckte det blev mer nu. Alltså annars hade jag inte ställt mig upp och kollat, för jag kände att det blev mer... Det blev kyligare på något sätt. Det känns som att vi ligger med ett fönster öppet här. Ja, något sånt. Det känns lite som att det inte är så jättevälkommande här. Nej. Det inte, jag tycker inte det känns otrevligt, men samtidigt så känns det inte som att man är så välkommen heller, utan det känns som att man tränger sig på helt enkelt. Ja, precis. Någon som stör sig lite. Mm. Det är min arm som går på bak på väggen där. Mm. Ja, nej, men det känns som att man inte är själv i rummet. Det känns som att det finns någonting mer här inne. Mm. Om det finns någon energi i det här rummet som vill kommunicera, så måste du göra det nu. Min mage så lätt. Du måste prata nu. Vore det inte bra att bevisa att det finns ett liv efter döden? Gör det nu. Få någonting att ramla. Prata högt, vissla, sjung, spela musik, gör vad som helst.
Finns det paranormal aktivitet i det här rummet? Existerar någon energi som heter Julia? Vad vill Julia? Vill Julia att det ska vara bra service här? Vill hon personalen väl? Även alla gäster som sover här? Gåshud, ja. För gåshud? Mm. Vi ska alla fot. Och nu har vi en temperaturgrej heller, så vi kan inte mäta sånt. Den här temperaturgrejen var så konstig. Är det någon som är vid Jenny just nu? Om Jenny tar EMF-mätaren här. Jag tar den och så håller den så att jag kan se. Det händer någonting. Jag ska se så bara så jag kan sätta mig på. Finns det någonting som är vid Jenny? Kan du få den gröna lampan att lysa upp? Ta på den. Om det finns någon energi vid Jenny just nu, kom till Jenny och ta på den gröna lampan. Du behöver inte vara rädd. Ta på den gröna lampan. Försöker ni skrämma igen nu? Bevisa att du är här genom att ta på den gröna lampan. Jag känner mig lite kall. Ja. Som att jag börjar kylas ner på något sätt. Ja. Ja, men jag börjar känna det nu att liksom... Kom och ta på mätaren. Många magar. Ja. Alltså jag tycker det känns som något kallt som... Du, vid dina fötter, jag tycker det var min hand här nere. Här kände jag liksom... Ja, det är handen här. Jag känner liksom att det kanske är kallt. Jag kan dra upp från golvet, jag vet inte. Det någon typ av... Inte drag, men det är någon typ av temperatur som... Det ligger som ett moln. Jag känner kyla längs min högra arm. Okay. Det är svårt att veta var det skulle komma ifrån. Som sagt, du hade kollat fönster och allting, va? Ja, det är stängt. Jag känner kyla. Kom häråt. Alltså här känner kyla också. Mm. Här eller? Mm. Ja, det känns lite kyligt här också. Det är lite draget. Ja, det är ingen ventilation någonstans här då? Nej.
Inte vi kunde se tidigare i alla fall. Det ser inte ut att vara något i tak och väggar. Ja, jag ska inte säga att det är spökkylan, för vi kan inte bevisa det nu. När vi inte har någon mätare som fungerar riktigt. Men det känns ju kallt och det känns lite draget. Och det är ingenting som vågar gå här i korridoren heller. Här är vid sängen och här vid bordet, stolarna här. Känns det som att jag skulle säga att det finns kyla lite överallt här. Finns det paranormal aktivitet på Clarion Hotel? Och är detta associerat enbart till rum 178? Nej, vi tror att det kan finnas aktivitet i båda rummen som vi undersökte. I rum 178 så får vi en massa intressanta EMF-utslag, speciellt vid sängarna. Vi får inga sådana utslag vid väggen eller på golvet, så varför just ovanför sängarna? Tyvärr så får vi en hel del svaga EMF i rummet som är svårt att tyda på vad som eventuellt sägs. I rum 179 får vi ett mystiskt morrande under vår presentation. Och här är en svit då. Tända här någonstans. Kolla om vi går tända här någonstans. Kolla om vi går tända här någonstans. Kolla om vi går tända. Vi får även RF som säger, där är ni. Hej, vad gör ni? Hej då. Ska du säga hej då? Hej då! Hej där då! Är det Julia vi kommunicerar med? Julia är ett namn som personalen gav den energi som de upplever finnas på hotellet. Namnet Julia är alltså inte associerat till hotellet om vi pratar hotellets historia. Kanske fanns det någon annan energi i rummet som inte ville ha oss där. För oss så kändes rum 179 mer aktivt, där vi fick en del RF samt kände en viss typ av kyla ju längre vi undersökte. Kanske var vi trötta och denna kyla var helt naturlig efter några timmars undersökande. Vi sammanfattar det hela med att rum 178 har en massa konstiga MF-utslag som vi inte kan förklara på ett logiskt sätt. Rum 179 verkar ha mer aktivitet om vi pratar ERF. Vi avslutar med en ERF från rum 178 som videokamerans mikrofon fångar upp då jag går mot toaletten. Det låter för oss som att en röst säger Joel. Störde jag en eventuell energi då jag gick förbi vår pyramid som gav ifrån sig ett tjutande ljud? Så kommer det låta för att gå förbi här. Clarion Hotel är ett spännande ställe som är värt att besöka. Boka något av rummen 178 eller 179 för en eventuell upplevelse. Ett stort tack till Mikael Ljunger för att vi fick chansen att undersöka hotellets båda rum i jakten på paranormal aktivitet.